Hallå allihopa och välkomna till lite Friday the 13th, eller fredag den 13:e som det heter på svenska. Ja, det är ju inte fredag den 13:e idag, men spelet är så. Den här videon är ihopklippt ifrån en kväll där jag och Tant Chipmaster X, Miss Liten och Slay satt och spelade det här spelet. Så det är liksom, när jag klippte kanske 10-15 minuter. Jag har inte klippt än, så vi får se hur långt det blir. Men om ni gillar sådana här klipp och vill se mera får ni jättegärna lämna en fet tumme upp, en kommentar, så kör vi. Let's have some fun. Good luck with fun, guys. Same to you. Oh, jävlar! Oh my god. Det hör jag inte er, alltså ljudet är skittryckt. Nu är sommar. Alltså mamma, jag håller på att skita på mig. Var ska jag gå? Och fan, jag får en karaktär. Survive. Jävla snabb musens. Jag är Jason. Nej! Är du Jason? Om jag minns rätt, jag kollar på det någon gång, då ska man ta typ grejer för att kunna ta sig ut. Vänta. Och nu vänta. Då ser jag dig, Cameron. Hello! Kan man slåss i det här spelet? Nej. Baby! Cameron, vad ful du är. Men spring inte oss ut som en fjolla. I'm gonna crush your head. Come out. Come out, come out, wherever you are. Alltså, det är nästan en alltid fyra på det här, alltså. Knock, knock. Slay, var är du någonstans? Jag är vid två personer, jag ska försöka döda dem. No! No! Det är bilar. Kom, vad miss. Ja. Kom till bilen. Ah, för helvete, jag har på skita på mig, alltså. Vart är ni? Det är jag som ska kolla på det. Vad gör ni då? Vad är det du, Krimman? Jag åker bil, så bara brym blev det. Ja, jag såg det. Nej, Krimman, det är du som åker bil. Ja. Vänta nu, jag överlevde, för jag kom ut. Och du överlever. Va? You escaped, står det. Oh my god. Då kan jag späcka er. Kan du späcka oss? Ja, jag tror det. Någon ligger under en säng. Krimman. Mm. Fast jag vet inte om jag ser det ni ser. Jag vet inte. Alltså, jag vill gråta. Jag också. Kan ni röra på er och sluta ligga där? Ni kommer inte komma ut annars. Jag tänker inte röra mig i fläcken. Du kommer inte överleva ju. Så jag vill gå ut härifrån, men jag vet ju fan vad slä är. Jag tänker inte röra mig i flickan, alltså. Vänta, jag måste bara snurra mig. No. Let me. Hör käften. Åh, slä är skämt, mysigt igen. No. Slä, var är du? Jag hör någon gå här. No. Hello, baby! Jävlar. Jag förstår du stilla, Slay? Sitter du fast? Och han kastar sig genom fönstret. Slay, jag förstår du stilla? För att jag blev skadad. Fan, ska vi springa? Nej! Ni kommer inte vinna om ni är så stilla. Kolla, de här kan sätta ut traps och grejer. Jag vill inte röra mig här, för jag vet inte hur jag tog mig hit. Nu ser jag någon springa. I blådräkt. Det är miss. Åh, oh, jävlar! Du har han efter dig, miss! Spring! Åh, mitt hjärta! Aj. Kommer du inte ut eller något? Nej! Vad har du? Spring, ditt fucker! Aj! Spring då! Nej, men vad händer? Slay, vad gör du? Du missar ju allting, Slay. Alltså! Nej! Miss! Jag! Ah, ta mig! Lyssna till mig! Kan du ta dig loss därifrån? Ah! Åh, du kom loss! Spring! Kan någon hjälpa mig, fuckers? Nej!
fucking help me! Aj! Han försökte ta dig ut nu då, när du kan. Fan. Helvete. Där dog du. Aj! Oh, shit! Ja. Yeah. Åh, för fan. Tantan är bakom dig, han är bakom dig, han har hållit. Spring! Springer du, gubbe? Tryck E. Dubbe, spamma E. Spamma E så mycket du bara kan. Jag tror du kör. Jag kan på mig. Jag kan inte springa mer. Ja, det är de två. Åh, oh, jävlar! Yes, jävlar! Akta ni. Han hoppar ut genom fönstret. Kom igen, ut! Nej, inte rätt. Oj, jävla bra. Spring. Alltså, de går ju som ingenting. Vad gör hon? Hon gråter. Hon måste komma ut på något annat sätt än bara bilen. Oh my god, han är här! Bakom dig. Jag vill på andra sidan se den! Ah! Men... Varför kastar du ut vapnet för? Jag kastade inte ut det, det var bara ett skott. Spring! Nu ska... Nej! Spring! Sprutar blod? Jag vill inte vara han här. Varför fick jag? Åh, oh, det kommer sånt högt ljud igen. Fan. Ja. Men vadå? Det stod att du var där inne. Ja, hon var där inne. Va? Hon var ju där inne. Ja. Eller? Jag trodde jag förlorade. Du satt väl på toan här nu? Ja. Du dog. Men jag höll ju andan. Ja, men du dog väl ändå? Ja. Jag ska slå hemma och äta middag med sin fru. Hörrni, vart är ni? Jag vill vara med er. Kolla, tryck på M. Där får man ju se vad man ska göra typ. Jag fick gå min gång. Sluta puttas. Sluta putta mig, jag vill kolla på mappen! Kolla, där man kan göra, man ska göra massa grejer. Escape with the Outreach. Repair the phone box. Use the phone to contact the police. Police on the scene. Radio for them. Oh jävlar! Det finns två bilar. En med 4 säten och en med 2 säten. Bort med min. Kan man vänta på mig? Fan, jag blir äldre än nervös här. Jag springer ut i skogen. Jag har gjort om jag var du. Nej! Tog du? Nej, jag har ljud! Hon är typ... I'm going to die. Jag ser er två! Men då är det du. Va? Jag kom. Hjälp mig. Jag har stekpanna. Kom. Jag springer. Kimma, vi måste hitta bilen. Var är han? Är han här? Jag tror han är bakom mig. Var är du? Jag är här, bakom dig! Spring inte ifrån mig! Hej! Där är du. Ava, du går lugnt. Nu går vi. Hallå, jag har en telefon, jag vet inte hur jag använder den. Jag vill slåss ni för. Ni ska vara vänner. Där är han. Håll och shit. Kimma, vänta på oss. Ni förklarar er själva. Lite förklädde du ner mig för? Kom här. Han är här! Han är här någonstans! No. Nej, hjälp mig! Så, lite! Jag ska mörda dig! Slå han! Eller vi måste springa! Spring! Springer ni? Stäng dörren, miss! Nej, okej, skit utav. Nej, spring. Var ska vi springa? Spring! Jag dog. Hitta bilen. Jag kan inte hoppa. Var ska vi? Jag vet inte, var är bilen släng? Jag springer efter dig. Var är bilen släng? Jag kan inte springa längre! Nej, stranden, men du måste ha spänning åt en ny... Kimma, vi kan inte springa längre. Jo, jag kan springa. En kniv. Jag har en kniv. Släng, jag har en kniv. Han döden. Hörru, där den förra personen, där ligger gaskannen, där måste ni. Det är den förra personen, där är bensinen, ni måste hämta den. Jag ska inte klicka upp minimappen på något vis? Nej! Han är på mig, hjälp mig!
Hjälp mig! Var är du? Jag kan inte springa! Ah, fan! Är det bra, tant? Nu springer vi! Spring! Okay. Spring, tant! Sluta! Kom, tant! Jag kommer ta dig nu! Tant! Ah! Danny. Ah. Spamma er. Har man knäckt nacken av? Aj. Miss spring. Miss, hon är död. Hon är död, miss. Miss, lämna henne. Kom. Mamma. Vi kommer inte ut här. Tror jag inte. Mamma, han är bakom mig. Okej, vi kommer inte ut här. Spring, spring, spring. Mamma. Ta. Okej, mamma. Han är bakom dig. Ja, jag vet. Jag kan inte springa, jag kan inte sprinta. Jag kan inte heller springa, fuck alltså. Lite smid. Han är efter dig. Akta dig. Nej, nej, nej! Jag hyr! Jag har ingen vapen, jag har ingenting. Aj. Det är någon som lagar bilen. Aj, okej, jag bröt hela benen. Okej, jag springer. Aj, jag är död. Vad fan är Slay? Varför är du ute och söndagspromenerar? Kände för det. Oh. Fan, vad en slaktos. Vart har man mappen? Den här tjejen står ju tjuvkopplar en bil, Slay. Jag ska dit. Det är så här panikljud hos tjejen och så Slay är helt tyst. Åh, han är här! Oh, nej, jag... Slay! Men Slay! Då fick han om till axeln när han gick på en sån där, bara va? Åh, bästa! Men varför sköt du Slay? Jag sköt han. Jaha. Åh, fy fan! Vad gör? Hon är... Spray. Ja. Vi är helt nervösa fast det inte är någon av oss. Han TP. Nej. Han ser så länge till hela skro. Men... Aj. What the fuck? Oh, vad fin hon är. Vilka var smal hon var. You die. Alltså, den bilen du tog, var den helt klar? Jag har inte tagit någon bil. Men första rundan. Ja, det var en som hämtade mig. Mommy is proud of you, Jason. Mommy is proud of you, Jason. Och käften. Ingenting att vara stolt över. Ät mat med din fru. Och så är väl hans mamma antagligen. Ja. Yeah.